Hej, välkommen till gastronomiska samtal och smaka på Stockholm. Jag är nyfiken på Indra från Matsmart. Nu ska vi höra Indra. Ja. Vad är Matsmart? Ja. Matsmart är en matbutik online som säljer matvaror som leverantören inte kan sälja till vanliga matbutiker. På grund av till exempel korta utgångsdatum, förpackningsbyten, smaker som inte slog igenom, allmänt överskott, lite olika anledningar. Den maten köper vi in direkt från leverantörerna, som till exempel Orkla, Unilever, Nestlé, till vårt lager. Sen säljer vi den på www.matsmart.se till kunder över hela landet. Och eftersom vi bara säljer torrvaror, det vill säga det du har i skafferiet eller i hyllorna, så kan vi skicka till hela Sverige med Postnord. Okej, så det behöver inte någon kyla? Ingen kylkedja behövs. Vilket gör att vi har kunder precis över hela landet. Okej, om jag nu vill bli kund hos Matsmart, hur ska jag bete mig då? Då går du in på www.matsmart.se. Det är så enkelt är det. Så enkelt är det. Du behöver ingen app eller något sånt. Och det jag glömde säga är att vi köper in den här maten från leverantörerna till ett väldigt rabatterat pris. Mm. Vilket gör att vi även kan ha ett väldigt förmånligt pris till våra kunder. Så priserna är 20-90% av vad du hade betalat i en vanlig matbutik. Snittrabatten är 50%. Så våra leverantörer är superglada för de kan tjäna lite pengar på någonting som de annars hade varit tvungna att betala för att göra sig av med. Våra kunder är supernöjda för att de kan ju handla mat till halva priset. Och framförallt, det som är hjärtat i vår affärsmodell är ju miljön och matsvinnet. Och vi räddar maten från att säljas, eller från att slängas, och istället kan den ätas. Så det här är win-win-win. Det är win-win-win. Alltså. Ja. Och jag som då miljömupp, alltså jag skulle kunna hjälpa till att handla här och få rädda mat. Ja. Förra året räddade vi 708 ton mat. 708 ton. I år har vi redan räddat 708 ton mat. Så att vi växer och blir fler, och ju fler vi blir desto mer mat kan vi rädda. Jättespännande. Hur om man vill vara leverantör till er, hur gör man då? Då hör man av sig till min kollega Johan. Johan@matsmart.se. Så blir han väldigt glad över att få in en ny leverantör. Har ni, om jag då som gillar ekologiskt, kan man välja ekologiskt också? Ja, vi har ett ekologiskt sortiment. Det är en av våra många produktkategorier. Vad spännande. Ja. Så nu uppmanar vi alla att gå in på matsmart.se. Men om man då, behöver man registrera sig på något sätt? Och förbinder man sig? Eller vi förbinder inte till någonting. Det är ingen abonnemangsservice. Utan du kan gå in idag, imorgon eller om en vecka, hur ofta du vill. Det som vi brukar rekommendera är att man signar upp på vårt nyhetsbrev. För när vi får in riktigt, riktigt bra partier så säljer de ju slut snabbt. Ja, just det. Plus att vårt sortiment varierar vecka efter vecka efter vecka, eftersom vi köper det som inte kan säljas till en vanlig butik. Ja, just det. Så det varierar ju. Det varierar hela tiden. Och liksom ibland tycker jag att jag vill köpa allting. Ibland kanske jag bara vill köpa en liten del. Det beror lite på. Vad spännande. Ja. Tack för att jag fick veta mer. Ja, men tack för att jag fick berätta. tack.